Nollalla. Nej! Hur har du fördröjt stället? Drack på fördröjd dörrstängning. Tack. Tror jag en dörrstängning. Det här är en KONE-hiss. Den vill naturligt. Klippar. Hoppas det får fullt folk nu. Det är 15 våningar. 14 floors. Våning F. Elevator 23. It's for 500 kilograms or 6 persons. It's KONE. KONE buttons. This is at the hospital, Danderyds hospital. I Stockholm ungefär. Hissen är på väg ner. Kan du tretton för? Varför tretton? Så hörna pratar. Våning 13. Hissen är på väg ner. Fråga 9 våningar rakt ner. This is modern, is it? Fläkt. Den här är snabb. Våning 4. Traktor 4.